Hej alla! Jag ville bara börja denna videon med att säga att jag är inte sponsrad i denna videon för 5 öre av varken Konsum, ICA, Apotek Arnes, Julmust eller någonting. Så att alla vet. Ja, Danne. Ner till Konsum. Drycken, drycken. Vadå för dryck? Julmusten är här. Den i butiken, smaken vi väntat på sen förra julen. Allt vi väntat oss uppfylls nu förstås. Häng med till Ica nu, glöm ej plånbok.